Det ser denna snyggt ut. Nej, jag vet inte. Det är ju det här eviga dilemmat för Frank Robertson, böd ifrån Haga, men numera levande och växande upp. Man växer ju alltid i Gamlestaden. Man får ju, jag vill inte säga klagomål. Nej. Att jag har fått något sånt. Men det är däremot, hör av sig en och annan käring och gubbe och yngre också. Hon tycker det att min lyrik, ja, behandlar till en viss del ganska mycket flydium, om man säger så. Jaha. Flytande, ja, drycker alltså. Alltså ja, det blir mycket. Ja, men det blir det ju alltså. Ja, det kanske kan vara så. Men jag ser inget fel i det. Billigt vin, gin tonic. Ja, det blir några stycken. Och det är ju det, va? Ja, men det är väl... Men vad vill de jag ska göra? Ska jag sitta med ner som någon jävla svensktoppare och skriva för ljugen kärleks lyrik som inte betyder någonting? Nej. Jag menar ju det att fokuserar man tillräckligt mycket på ett ämne, va? Ja. Så skildrar man hela samhället i detta lilla ämne. Så är det kanske, ja. Klasskamper med rövin. Ja, för fan. Alltihopa går in i detta. Ja. Och jag menar, det är en gammal fin tradition det här att skildra Bacchus och dryckenskapen från Bellman, alltså, och han gubben, ja, där innan honom, vad hette han, Lusidor. Ja. Och även gamla vikingarna hade ju glada visor de sjöng när de satt där på sina träbord och drog ut i strid och grejer, va? Och Fröding och alla gubbarna, va? Och jag menar inom underhållningen, så var hade till exempel Carl Gerard varit utan drycker, kan jag på att säga. Men jag menar, det är ju en lång tradition bakåt här, va? Jag har med mig från min samling en liten... Vinsamling? Liten, nej. Nej, förlåt. Nej, du vet. Nej, du samlar inte. Nej, fan. Ursäkta, men jag låter lite kokett nu. Ja, nej, det är ingen fara. Men män är ju jägare och samlare. Ja. Och jag vurmar ju framförallt för många saker, men även då framförallt för 78-varvare, även kallad stenkåker. Jaha, du samlar på det. I Vetlanda många gånger och träffat den nissen, när man kunde det. Ja, just det, frisk. Och springer omkring och på auktioner och liknande. Förstår du att jag är ju gammal nog, va? Jag fyller ju 60 snart förresten. Ja, det gör du, det blir det, vet du. Jag är ju gammal nog att komma ihåg när från 78-varvarna gick över på 33 varv och 45 och sådär, va? Ja. Och jag har aldrig gillat det, vet du. Alltså, du vill att det ska snurra på? Det ska snurras på fort som fan, 78, liksom. Ja, och sätter man en liten grej där på så är det en billig fylla direkt, va? 78, va? Titta på den så blir man... Jajamensan. Nej, så att jag vurmar i fred. Och jag hittade ett exemplar i min samling av såna ikoner inom svensk underhållning. Ja, som liksom tillbyggt... Som är alltså... Tre Knas känns de till. Ja, det är Gösta... Krantz. Gamla goda Gösta Krantz. Carl-Gösta Lindstedt. Ja, Carl-Gösta Lindstedt, Och så var det en tredje snubbel, fjärde snubbe. Han heter Gösta, någonting. Lyssna på det här. Det här är alltså inspelat på 50-talet. Ja, får vi höra på det. Den här känner man ju igen. Ja, just det. Elan går från Hoppadallalej. Ja, just det. Och den som inte elan tar han heller inte alla. Det är ju ganska lättköpt att öppna med en sån här låt. Men det är för att fånga publiken. Ja. Nu fortsätter det. Från Hoppadallalej. Oj, vad fint. Det är trevligt på våra möten. Tycker du som jag så luppar vi. Förnuppen gör en glad. Då tar de en till den. Ja, just det. Ja, men detta sitter ju så djupt i den svenska folksjälen. Men kommer de inte bli fullare om de håller på så här i det här tempot alltså? Ja, men det var högt tempo på den tiden. Brännvin är gott, det ska vi ha mycket. Min lilla lön, det räcker inte till. Den går åt till lön och brännvin. Ja, du hör här, va? Och nu dricker de en till. Ja. Åh, herregud. Nej, men det var så att man skrattade åt för 100 år sedan, för 50 år sedan. Man skrattar åt det nu också. Ja. Trots de enorma samhällsproblem det medför. Har någon gjort det då? Att om jag bodde på en krog och bror min på en annan och penningar jag hade nog och gott om öl i kannan. En vacker flicka på varje knä. En spelman som spelade. Och ingenting mankerade. Då vore djupt att leva. Och nu dricker de igen där alltså. Min lilla lön räcker inte till hur den går. Nu är han packad där. Ja, det är på många andra sätt. Men nu ska de dricka igen. Halvan tar de nu. De har alltså bara tagit grillan då. Hurra för Svealand. Hurra för Götaland. Ja, jag hör. Alltså, det är mycket sjungande för en liten snabbs.
Min lilla lönen räcker. Det är den som ett alibi. Nu är han. Om alla bäckar vore brännvin, alla sjöar vore bajersöl, punsch och vin i varje källa, konjaket i varenda pöl. Mera öl! Tänk vad vi då skulle festa, näsan och pingen blåkulör, blåkulör. Om alla bäckar vore brännvin. Men de tycker om att vara fulla, eller vad var det? Man ska väl skratta åt frejdigheten med så, va? Det är det där. Min lilla lönerräkning. Det är Gösta Krantz då. Det är det, ja. Det är löneförhöjning då för fasen. Vad det? Det var en gång en vanlig bonde kattfallra som blev kär i en angora kattfallra och följde blev en jamare, den blev mycket tamare. Ja, ja, du vet va. Så jag förstår inte. Men så här håller de på sida ett och sida två av den här stenkakan. Okej. Så hur kan då mina små orden till... Ja. Bacchanal. Ja, till det. Stöta folk i ögonen så jävla mycket. Det är ju ändå trots allt ganska oskyldigt. Och jag manar ju alltid till måttlighet, va? Du gör ju det. Ja. Ja, men då kommer den ju upp och ner. Ja, vi tar av det här nu. Vi drar av mer 90-talsversioner, jag bara säga. 2000-tal. Tre knas med Robertson utan tre knas. Jag fattar. Och gatta mig här i en park. Halleluja. Sicken dag, 20 pilsner. Och så jag med blicka ben. Ledighetskommittén. Och sitter och skrålar i nya len. Vad gott. Vi fått bättre än så här. Och jag har aldrig mått med en back. Jo, en back. Och en back. Och en back. Med en back. Livet leker, ingen tristess. Goa gäng, tar en sväng. Och gamla gottar blir en midsommarregn. För ni har en back, utan snack. Robertson är redo för en stor comeback. Så, se på mig nu, jag är glad som en trast. Jag har vad jag behöver i en låta av plast. Med en back, ja en back. Åh, en back. Åh, en back. Med en back. Stark. Robertson har lagt med stark.